Hej. Hej. Jag heter Patrik Alin. Jag söker Katja Rosén. Hon är inte inne. Har du bokat tid? Nej, det har jag inte. Men jag kan prata med han Henrik istället. Vilken? Som hon jobbar med. Aurel, eller? Exakt, precis. Ja, han är där. Henrik? Ja? Du, jag har besök. Hej. Hej. Patrik Alin. Ja, hej. Du jobbar med Katja, va? Ja. Mm, ganska mycket. Ja, precis. Jag är exet. Ja, ja, ja. Mm. Williams pappa. Du har träffat honom. Ja, fin kille. Mm, han är fin. Vet du vad? Jag fick en liten tidrapport här. Ja, vad bra. Så här. Min älskare och William spelar schack 1914 till 1946. Vi äter middag, tortellini med pesto, 2012 till 2031. Jag diskar, 2037 till 2053. Toabesök, 2054 till 2058. William i säng, 2105. Jag och Henrik diskuterar Patrik Alins kontrollbehov, 2125 till 2210. Tandborstning, 2220 till 2225. Älskog, 22.30 till 2255. Varav förspel 15 minuter och penetration 10 minuter. Tycker du det är kul? Alltså, du är nog lite ute och cyklar. För fan är det jag som är ute och cyklar? Det är du och Katja som är ute och cyklar. Lyssna nu på mig. Ni kan göra vad fan ni vill. Ni kan cykla, ni kan knulla, ni kan laga mat, ni kan fritera, ni kan smeta in varandra med bajs om ni vill. Jag skiter i det. Men ni ska inte håna mig för att jag försöker få info om vad som händer i min sons liv. Är det förstått? Du, jag pratar inte med dig. Okej. Okay. Nej, bra. Så du kan gå in på ditt kontor och fortsätta jobba för jag står och pratar med Henrik här. Tack så mycket. Men jag tror att det är mig du söker. Henrik Hörstadius heter jag. Men det där mejlet får du tala med Katja om. Det är inte jag som har skrivit det. Hej. Hej.